Så, hoppas ni ser en Emax-fönster nu. Ni får säga till annars. Tanken här är att försöka koppla tillbaka potensserierna från kapitel 6 till komplexa tal från kapitel 1. Och det är lite grann kopplat också det här med att lösa differekvationer med hjälp av integ. Så första steget är att påminna oss om att exponentialfunktioner och sinus och cosinus kunde definieras. Man kunde definiera deras potensserier. Alltså det här är en annan transform. Det här är inte Laplace-transformen utan det är kanske vi kan kalla för potensserietransformen. I Laplace-transformen går man från ett funktionsrum till ett annat. I potensserietransformen går man från funktionsrummet till listor och koefficienter. Eller oändliga listor egentligen. Och det vi kanske minns är att om jag nu kallar e för exponentialfunktionens representation som potensserie så kan vi skriva den som en integral vid start med 1 av sig själv. Så att om jag nu e kommer att vara en power series här som jag säger take poly 5e. Så får jag de fem första koefficienterna och det kanske är snyggare om jag säger att det här ska vara en polyrational. Ja. Då får jag importera rational. Jag har varit väldigt restriktiv i mina import här för att inte anta för mycket av Haskell. Så. Kanske lite svårare sätt, men i alla fall det är 1, 1, en halv, en sjättedel, en tjugofjärdedel. Och vi kanske minns också att potensseriens koefficienter för exponentialfunktionen är 1 genom i-fakultet för i lika med 0, 1, 2, 3 och så vidare. Så den här lilla definitionen och förstås definitionen av integ och så ger en produktiv definition av hela den oändliga listan av koefficienter. På motsvarande sätt. Okej, är det bara för mig att kvaliteten är så dålig att det inte går att se vad det står? Det är ju lite oroväckande. Nu får jag fråga övriga. Går det att se vad det står? Jag ska förstora också. Det är alltså en chattfråga här som jag försöker få svar på så att jag vill lösa eventuella internetproblem ifall det. Okej, för Björn funkar det. Är det någon mer som har problem? Jag ska se till att trycka på prioriterat nät för mig här också och se om det skulle hjälpa. Okej, men om det funkar för någon så borde i alla fall signalen ut från mig vara okej. Så okej, då fortsätter jag. Men säg gärna till som sagt, för det i förmiddag så var det lite hackigt med Zoom-uppkopplingen. Okej, så nästa steg är att definiera sinus och cosinus. Jag har varit lite lat med bokstäverna, så E och C och C, E och S och C är sinus, exponential, sinus och cosinus. Så hur kan jag skriva sinus på integralform? Jo, sinus är en integral med startvärdet, alltså sinus av 0 är 0. Och derivatan på sinus, den är cosinus. Och då måste jag förstås definiera också vad cosinus är. Den är också en integralform. Den börjar på 1 och den börjar svagt nedåt. Så att den börjar med minus sinus. Minus s då. Eller negate s. Nu är det möjligt att den kommer att klaga på mina ettor och nollor. Nej, okej. Jag har importerat rätt saker. Så nu har jag tre värden, E, S och C. Jag kan ju testa för säkerhets skull då att ta de fem första koefficienterna av till exempel S. Så då får jag 0, 1, 0, minus en sjättedel, 0 och så vidare. Så de här är definierade ömsesidigt rekursivt, men de i alla fall ger en produktiv sekvens av alla termer. Så E, S och C noterar jag då potensserier, listor och koefficienter och inte funktioner. Men vi kan använda den funktionen vi hade definierat för någon vecka sedan som kallades för eval ps. Det är alltså om jag bara skriver return så ser man att den tar en int som är antal termer.
Kom ihåg att de här är oändliga serier, men jag kan bara räkna ut ett ändligt antal i datorn på ändlig tid. Så att om jag ger ett heltal för antalet termer och sedan en potensserie, en punkt jag vill utvärdera funktionen, så får jag ett värde. Så till exempel kan jag testa om eval PS med 10 termers noggrannhet av E i 1. Och då får jag någonting som är nära X av 1. Jag kan faktiskt göra så att jag subtraherar X av 1. Och så ser jag att jag har 7 decimalers noggrannhet här. Okej, och ja, om jag nu lägger till med säg 20 termer istället, så får jag lika många decimalers noggrannhet som den inbyggda noggrannheten för double. Ja, så kan vi kombinera det med komplexa tal. Ja, och varför vill jag göra det? Jo, för att jag vill beräkna eval PSE i, eller kanske pi gånger i. Någonting sånt. Jag kan inte göra det än, för jag har inte definierat de här operationerna för komplexa tal. Men notera att jag har definierat dem polymorft. Så att det här är en potensserie av A för vilket fält eller vilken kropp A som helst. Så det kan vara reella tal, men det kan också vara komplexa tal. Jag bara talar om för Haskell hur den ska räkna med komplexa tal. Och det är ju inte meningen att vi ska uppfinna hjulet för många gånger, men jag tänkte i alla fall påminna er om den här strukturen som vi tittade på redan i föreläsning 1, nämligen att vi kan representera ett komplext tal som ett par av två reella tal. Här har jag valt att vara polymorf, så att R i sin tur kan vara en annan typ än just real. Vi kan till exempel ha ett par av två rationella tal istället för ett par av två reella tal. Eller olika typer av noggrannhet. Vi kan också ha ett par av heltal. Alltså komplexa heltal är också ett intressant talområde. Det blir inte, vi kan inte göra division då fritt, men många andra operationer går bra. Okej, så först och främst för att komma ihåg vad vi menar, så vi tänkte oss att i, alltså den imaginära enheten, den har realdel 0 och imaginär del 1. Så att den första komponenten är realdel, den andra komponenten är imaginär del. Och 0 förstås är två nollor. Och addition är som på alla de här exemplen av vektorer och sånt, komponentvis addition. Jag adderar realdelarna och jag adderar imaginär delarna. Tror jag ska göra det bredare där. Och med det så kan jag förstås göra en instans som säger att komplexa tal kan adderas om jag kan radera deras komponenter. Så notera att jag använder plus här. Och jag definierar plus här. Men det är ett plus på olika typer. Här är plus komplex. Här är plus den underliggande typen A. Ibland kallar jag den R. Så att det betyder att jag kan, om jag nu tar i plus i här, få ett värde. Och då kan man fråga sig, vilken typ har det här värdet? Ja, det är ett polymorft värde, men default blir då i det här fallet ett heltal. Men vi kan, även om det kanske inte är särskilt meningsfullt, vi kan faktiskt säga i av typen komplex, komplex integer. Eller komplex real. Eller komplex, komplex rational. Och så vidare. Jag är inte säker på att det är meningsfullt att ha komplexa tal med komplexa komponenter. Men vem vet, det kanske finns någon som har hittat en användning för dem. Det är i alla fall lite roligt att se att vi får den här polymorfa strukturen. Att vi kan lyfta en struktur på R till en struktur på komplexa tal. Okej, additiv grupp, jag har ingenting nytt att säga här. Vi bara, precis som addition, så gör vi negation. Men som ni också kanske kan misstänka och sett från alla A2, det är inte så att multiplikation görs punktvis. Så nästa steg efter addition och subtraktion är multiplikation. Först har vi en etta. Ettan är då, kan vi säga, motsatta definitionen mot i. Så här har vi alltså en realdel 1 och imaginär del 0. Och multiplikationen, ja, den tänkte jag vi skulle försöka härleda här då. Så ett smidigt sätt
Att räkna för att komma fram till och övertyga sig om multiplikationsregeln är att tänka sig komplexa tal som polynom i variabeln i. Och sen använda att i kvadrat är faktiskt minus 1. Så vad menar jag? Jo, att om vi skriver mull c här som c av a, b och c av, jag tror det är lättare om jag kallar dem för någonting i stil med x0, y0 och cx1, oj, y1. Det vill säga jag har ett tal som representerar x plus x0 plus y0 gånger i. Och jag ska multiplicera det med x1 plus y1 gånger i. För de här är realdel och imaginär del. Så här är bara en multiplikation av två mycket enkla polynom, första grads polynom i variabeln i. Så vad är detta lika med? Och jag distribuerar in. Jag gör alla fyra kombinationerna. Det blir x0 gånger x1. Och här är det vanligt att jag gör fel, så säg gärna till ifall ni ser att något konstigt händer. Det ska bli fyra termer i alla fall. x0 gånger x1 plus x0 gånger y1 gånger i plus y0 gånger i gånger x1 plus, ja, det var ingen vits att kopiera det där. Y0 gånger, oj, gånger i gånger y1 gånger i. Så nu har jag alltså bara gjort de fyra termerna man får genom att multiplicera två stycken summor. Jag behöver inte ha så mycket parenteser här. Vi kan samla ihop hur många i jag har. Jag har alltså x0 gånger y1 plus y0 gånger x1 gånger i. Och sen har jag en term här som jag har y0 gånger y1 gånger i upphöjt till 2. Så vi har ett andra grads polynom i i. Jag har bara samlat ihop termerna. Men vi vet då definitionen av i kvadrat. Att det här är faktiskt lika med minus y0 gånger y1. Så jag har ett polynom i, jag har ett nytt polynom i, fast nu har den kvadratiska termen försvunnit och bytts ut mot en konstant term. Och om jag har bytt ut den mot en konstant term så blir det lättare att läsa det här om jag samlar de konstanta termerna här i början. Så nu har vi alltså multiplicerat två första grads polynom och vi har fått ett första grads polynom. Och det här första gradspolynomet är alltså då algebraiskt sett beskrivningen av vad multiplikationen av två komplexa tal blir. Så jag bör kunna ta detta och bara föra in det i mitt högerled. Alltså det är ett komplext tal, det är en startparentes och sen ska de här komponenterna finnas. Och istället för plus och gånger i så blir det bara ett kommatecken. Jag kan byta rad här. Lite onödiga parenteser också. Komplex. Oops. Så, och som sagt, ni får gärna säga till om ni tycker att det verkar som att någonting har blivit fel, för det är ofta när man gör de här algebraiska beräkningarna som man gör något misstag någonstans. Nu har vi i alla fall definierat en multiplikation och jag har dessutom gett instansdeklarationen att multiplikation är de här talen. Så nu kan jag skriva saker som i gånger i. Och i gånger i blir tydligen minus 1. Och det verkar ju lite lovande. Kan ta något mer komplicerat. 1 plus, oj, vi kan ta, ja, 1 plus i gånger 1 plus i. Okej, nu måste den veta vad det här är för typ också. Complex real säger vi. One.
Så om jag tar två stycken komplexa tal, det komplexa talet 1 plus i och kvadrerar det, så får jag ett rent imaginärt tal. Och det stämmer om ni tänker efter rent geometriskt, eftersom man vet att man dubblerar vinkeln. Och 1 plus i är 45 grader från x-axeln. Och dubblerar vi vinkeln kommer vi 90 grader från x-axeln, eller den reella axeln. Och då hamnar vi på den imaginära axeln. Så det här är lika med 2i då faktiskt. Okej, så då har vi definitionen av multiplikation. Nästa steg i algebran är att veta vad division är. Och då brukar vi definiera det i termer av recip. Om jag nu bara skriver AB här. Så vi vill ha ett komplext tal med två komponenter. Och det enklaste sättet att beräkna det är att göra kvadratkom eller vad heter den, konjugatregeln. Det vill säga, vi vill räkna ut 1 delat med a plus b gånger i. Vi vet att det här kan vi då multiplicera med a minus b gånger i. Det kommer fortfarande, det är bara en likhet. Då får vi a minus b gånger i delat med så vi har förlängt bråket uppe och nere med samma faktor. Sen förenkla uttrycken. Konjugatregeln. Så konjugatregeln säger att om vi har a plus någonting och a minus någonting så blir det lika med a i kvadrat plus den andra saken i kvadrat. Nej, sorry, minus den andra saken i kvadrat. A kvadrat minus b gånger i kvadrat. Den kan i sin tur, konjugatregeln, förenklas med i kvadrat är lika med minus 1. Så vi får a plus b kvadrat här nere. Så vi har alltså och om vi nu vill förenkla ett steg till, så kan vi säga att det är alltså låt m2 vara lika med detta uttryck. Så blir det a delat med m2 minus b delat med m2 gånger i. Så att 1 genom, vilket är ju faktiskt också samma sak som recip. Blev alltså steg för steg till det här uttrycket. Så att jag vet att vi hamnar en minut över här, men jag vill gärna få in det. Och jag har sagt att jag representerar talen som realdel. Och sen negate. Och inget i där. Alltså två reella tal som är realdel och imaginär del. Där m2 är lika med detta uttryck. Okej, och nu kan vi testa om till exempel i delat med i blir 1. Och ja, vad hade vi förut? 1 plus i kvadrat delat med 1 plus i. Ja, då blev det 1 plus i, alltså 1 realdel, imaginär del 1. Så det verkar som att det fungerar. Vi får ta paus nu och fortsätta efter paus.